Jag heter Magnus Riska, jag är präst. Jag arbetar för närvarande som dekan, stiftsdekan i Borgå stift. Det betyder att i praktiken att jag är huvudansvarig för utbildningen i vårt stift. Jag är chef för en liten verksamhetsavdelning vid domkapitlet, sitter med vid domkapitlets möten och sen allt möjligt annat som kommer. Det är ganska mycket förvaltning egentligen i mitt jobb. Tidigare har jag arbetat som präst också i församling, i flera församlingar i södra Finland. En kort tid också i Österbotten. Sen har vi varit missionärer med familjen i Israel i sammanlagt i 6 år. Före min period, före jag gifte mig, så var jag där också i två perioder studera i Jerusalem. Svenska teologiska institutet och vid Hebreiska universitetet. Jag har sysslat med forskning också och doktorerat på Dödahavsrullarna. Det var också en av orsakerna att vi fick visum till Jerusalem då när vi kom dit första gången. Jo, den kan bli aggressiv och jag har ett exempel på det. Då under min studietid så brukar jag i ett par omgångar så var jag med i något som kallades för bokmissionen, när vi lånade böcker åt studerande i stan. Vi brukade besöka ställen där de bodde. Och ibland kunde någon vara intresserad att ta emot en bok. Och ganska ofta så var de lite likgiltiga och sa att nu är inte vi intresserade. Och så stängde de dörren. Det här likgiltiga så påträffar man ganska sällan i Israel. Att man kunde bli ganska aggressiv med det bemötandet. Sen beror det lite på också om den här juden är religiös. Det finns jättemånga olika schatteringar av religiositet inom judendomen. De som är det där sakkunniga på området, det är inte alls min sakkunnighet, mitt område. Men kan bara på basen av hur de klär sig så kan man bestämma från vilken tradition de kommer. Varifrån till exempel i Östeuropa de har emigrerat till Israel. Men det där, om man skulle komma in i en diskussion med en religiös jude, vilket man kanske inte riktigt vill, så det där, så måste man det där, om inte Gud leder det väldigt på ett speciellt sätt. Så då borde man vara medveten om det, att den där personen du pratar om så kan mera om Gamla testamentet än du någonsin kommer att lära dig. Så det är en väldigt speciell situation när man tänker sådär missiologiskt överhuvudtaget. Det finns inte någon annanstans inom missionen. Men vi har en gemensam helig bok, Gamla testamentet, både för kristna och för judar. Sen om du pratar med en sekulariserad jude så kan den där diskussionen vara ganska vanlig egentligen. Det behöver inte vara det där så farlig. Jag hade ett ganska tråkigt erfarenhet för många år sedan. Jag såg inte egentligen min huvudsakliga uppgift att stå i det där gathörnet och dela ut lappar eller någonting sånt. En av mina uppgifter var när hade varit ett par år i Israel, så blev jag kallad till att vara kyrkoherde i en liten luthersk församling i Tel Aviv. Och där mötte vi judar på ett lite annat sätt, för de kom till kyrkan och då kunde man diskutera med dem som var intresserade. Så jag tänkte ganska mycket också på mission där som egentligen här hemma. Man blir inte så mycket annorlunda på när man stiger ut ur flygplanet på ett annat sätt. Man är likadan överallt i världen. Jag är kanske mer den där som ser det som här, att vara beredd att svara på om någon kommer att fråga och om Gud leder på ett speciellt sätt. Men jag tror att det är bra att pröva sina gränser ibland. Jag var med i en lokalförsamling i Jerusalem och vi delade ibland, jag var några gånger med och vi delade ut, vad heter det, litteratur. Kanske vi lånade eller månne vi gav till dem kristna böcker och knackade dörr. Och en gång så var vi i södra Jerusalem och hade ett bra samtal med en jude. Han var faktiskt religiös, han hade en kipa på huvudet. Men han var inte så där svartklädd, så han var inte så där liksom ultraortodox på det sättet. Men han var intresserad.
efter en stund, vi stod ganska öppet där på en gård, och efter en stund så kom det en person som var ganska aggressivt inställd mot oss och frågade att, vad är det ni håller på med? Och jag var med en pastor där som också var från Finland, missionspräst, så han hade en bok då i handen, och så kom han och började riva i honom, den här finska pastorn. Och så sa jag, tänkte jag nu, i slutet ungefär att riva där. Och så förstod han sen att det var kristen litteratur på hebreiska då. Och så liksom när han såg, så vände han sig mot mig, den där killen, juden, religiösa juden. Och så försökte han skalla mig med det där i ansiktet. Försökte ju sikta på min näsa antagligen med sin panna. Men han var så kort så han träffade mig i tänderna, och mina tänder höll betydligt bättre än näsan. Och efter det, och det var ju inte så hemskt trevligt, efter en stund så kom några svartklädda judar, de var ganska det där, alltså de var ortodoxa, ultraortodoxa judar. Och mitt i allt så var vi mer eller mindre attackerade. Vi hade en gammal församlingsmedlem med oss som sparkade honom och det där. Och efter en stund det gick så snabbt och jag var inte alls medveten om det, så låg mina glasögon på marken efter ett slag. Och det var nu inte vår uppgift, inte vet jag om vi skulle haft kapacitet där heller, men att det var nu, vi hade nu inte upplevt det inte säkert som vår uppgift att stå där och slåss med någon för evangeliets skull. Och det är inte riktigt meningen. Så vi for därifrån egentligen med svansen mellan benen, och det satt nog sina spår. Efter det så har jag nog tänkt ofta det här som Paulus skriver, att liksom hur tuff han var. Han höll på att bli dödad flera gånger, anfallen av vilda djur, men han bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Så jag måste nog säga att jag liksom virtuellt lyfte många gånger på hatten åt Paulus efter den där händelsen. Så det där, en diskussion kan se ut på många olika sätt, men att man får nog vara försiktig. I Tel Aviv så går det lättare att prata med folk, men i Jerusalem där det finns mer religiösa, och på sådana där var det finns religiösa områden i Israel, så då, det är kanske inte så klokt att det där att gå in och vifta med några böcker eller papperslappar där alltid. Om man nu talar om mission egentligen, så det som var väldigt intressant med den här, när jag var kyrkoherde där i Immanuelkyrkan i Jaffa, så där hade vi litteratur som fanns bakom i kyrkan. Det kom judiska grupper regelbundet dit för att se på kyrkan bara. Och vi hade en ganska speciella kyrka, Immanuelkyrkan har en speciella kyrkfönster som är konstruerade med ett visst franskt system och väldigt vackra. Och där är egentligen hela frälsningshistorien avbildad. Så där finns Jesus i krubban, där finns en Davidstjärna avbildad av en törnekrona. Där finns Guds hand som sträcker sig ner mot mänskligheten från en blodröd droppe. Så det är på ett sätt liksom som symboliserar då det här Jesu lidande och törnekronan och Gud som sträcker sig till mänskligheten. Beskriver de här två bilderna där, det finns flera andra, så har vi tyst som en altartavla finns där också, som en slags altartavla. Ty så älskade Gud världen, lilla bibeln i guldskrift på hebreiska. Bara man förklarar vissa av de här sakerna som fanns in i kyrkan, så var det liksom en hel evangeliserande kvarttimme för den, eller halvtimme, utan att de nästan märkte det. Så hade vi en gång i månaden konserter i kyrkan, och då försvann det litteratur där bakom ifrån, biblar på olika språk, och det var meningen. Så det här var på ett sätt en sån här. Jag menar, det var då när jag var senast jag var där jobba som präst, så var sommaren 2002. Jag var där som kyrkoherde mellan 98 och 2001. Så en av de där åren så bad jag dem räkna hur många, se statistiken hur många besökare vi hade under ett år. Och några av åren så hade vi 4 000 till 5 000 besökare i kyrkan, så det liksom kom jämna, och det kom till och med någon gång skolklasser också. Man får inte egentligen berätta om Elliot under 18 år där. Men när de kom till vår kyrka,
någon skolklass så fick de lyssna på orgelmusik. Jag menar, och en högstadieklass i Finland så tycker jag ju sådär att jäspjäs vad de hör, kanske om de hör orgelmusik. Men för dem var det väldigt speciellt, de hörde orgelmusik antagligen första gången live. Så där Kanton berättar. Och Kanton berättar om orgel och så vidare bortåt. Så det var ett sätt. Men alltså inte det så speciellt, de här metoderna personligt är ju alltid det där viktiga. Att om du från man till man, kvinna till kvinna eller man till kvinna berättar personligt evangelium om Gud öppnade situationen. Det är en. För det andra delar desiren litteratur. Och så fanns det också exempel på grupper som kom och det där och gå på gatorna och dela ut material på gatorna. Men nu modern ska vi säga mera nutid så har ju internet förstås blivit väldigt väldigt vanligt. Och det finns på Facebook, YouTube videor. Ni kan kolla det där själva, heter det, finns en som heter Yeshua Hai. Jesus lever, en sån Facebook sida så de liksom regelbundet har det där, de kan intervjua judar som har kommit till tro på Jesus och sånt där. Så egentligen så är det helt vanligt så som det på andra håll, men det där kan vi säga så, det viktiga när man är i Israel och vill berätta om Jesus, för det första så får man vara beredd på att man bär den här bördan, att kristna kyrkan eller Europa också bär den här enorma skulden till förintelsen. Liksom att vara ödmjuk. Och du kan inte, jag har fått det råd också, jag tror det stämmer. Om någon kommer och beskyller mig och säger åt mig att hur kunde det vara så där? Hur kunde det gå så i Europa? Varför vände ni ryggen åt då? Då kan jag inte säga, då är det inte hederligt av mig att säga att det var inte riktiga kristna som gjorde det eller något sånt där. Utan det där, jag får ta emot det där och säga att ja, det här var hemskt att det hände. Jag kan inte stiga undan. Så man får komma, när man kommer till Israel som missionär så är det där ett viktigt, det, kanske det viktigaste ordet att vara, vad heter det, ha en dubbel portion av ödmjukhet. Nu var det de som kom till kyrkan, men att som ni kanske vet så under 90-talet så det där, så öppnar ju sig, i början på 90-talet så öppnas ju mitt i allt. Vad heter det? Var det när blev det Ryssland, att det var Sovjetunionen ramlade ihop. I vilket fall som helst så öppnade sig gränserna där. Och det fanns en tid när det kom liksom flera hundra, om inte ibland nästan tusen på en vecka, ryska judar, invandrare till Israel. Så där det kom det där så mycket ryska judar jag skulle säga att de kan ha haft ibland lite lättare att ta emot Jesus än den lokalbefolkningen. Och sen är säkert en del av dem också har en kristen tradition i bagage när de kommer dit att det där. Det fanns ibland, vad heter det, städer, det har funnits städer där nästan hälften har haft ryska som modersmål. Nu vet jag inte hur det är mera, men att staden Netanya hade i ett skede nästan 50% ryskaitalande judar som bosatta. Så man hörde väldigt mycket ryska där. Annars skulle jag inte säga att det är svårt att säga att man skulle ställa in sig på några speciella grupper. En jude överhuvudtaget. Man läser i litteraturen också så det där, så varför man för det första inte tror att Jesus skulle ha varit Messias, så det är att man kan fråga sig att var är fredsrike? När Messias kommer så ska freden breda ut sig på jorden. Och det så står det ju också, det finns i Bibeln belägg för det i Gamla Testamentet, att då kommer fredsriket. Och då har vi ju den kristna tolkningen av det här är på ett sätt att det där, och det har vi förklarat, och jag tror också på den förklaringen att det där, att vi har fått en slags inre frid och den breder ut sig, så ju mera folk kommer till tro på Jesus, att den här friden breder ut sig. Att nu är det ju väldigt mycket så här yttre frid som saknas nu just i världen, så på ett sätt är det inte svårt att förstå det där motargumentet.
Den andra, ett annat argument är till exempel, vi tänker ju så här som kristna då, att vad heter det, profetian som vi läser inför påsk, Jesaja 53, om den lidande tjänaren. Och det där finns också en del, ganska mycket inom exegetiken i universitetsvärlden, så tänker man att inte den lidande tjänaren så kan mycket väl också symbolisera ett folk. En kollektiv tjänare på det sättet, att det har inte nödvändigtvis någonting att göra med Jesus, som är den traditionella gamla också urkyrkans tolkning av Jesaja 53, vilket jag också tror att den är. Det här är kanske två sådana tankar, huvudtankar, varför man tänker sig att Jesus inte kunde vara Messias. Men man får vara inom Israel så har det varit så. Redan från barns ben så blir barn redan liksom så har tidigare åtminstone blivit så vaccinerade mot kristen tro att Jesus är nu det där hedningarnas juttu. Och så kan en jude mena att en religiös jude kan tycka att vi kristna är avgudadyrkare för att vi har liksom flera gudar. Faren, sonen och helikande. Så det är liksom, det kan vara, för någon kan det vara en rent av en styggelse att man kommer dragande med Jesus också. För att visa bara liksom hur pass allergiska man ibland har varit under vissa tider. Jag vet inte hur det i dagens matematikböcker ser ut i Israel, men det har funnits tider där man har varit för så försiktig med det här korset, att visa ett kors, så att plustecknet i den där matematikboken har varit ett T istället för ett plus, för att inte alls påminna om korset. Sen tänker man ju också att har en annan, väldigt annan syn på Messias inom judendomen, att man tänker ju att Messias är en människa, en mänsklig härskare som skulle komma med världsfred. Jag vill koppla allt de där bibelordet ihop med det, för att om jag kommer rätt ihåg så var det där en liten pik kanske som Jesus gav åt de skriftlärde och det där fariseerna, och när de det där trodde att de var, vad heter det, friska, fast de inte alls var friska. Samtidigt så menar han ju då att han kommer till dem som verkligen behöver honom. Men om vi det där tänker så att vi inte skulle berätta om Jesus för judarna, så då har vi ganska stort problem med vad Jesus säger och vad Paulus säger. För Jesus kom ju i första hand till sitt eget folk först. Och Paulus ville också, han säger ju i Romarbrevet 9-11, kapitel 9-11, där liksom att han skulle helst vara, bara hans eget folk skulle komma till tro på Jesus, skulle han kunna tänka sig vara fördömd. Skulle ge bort sitt eget liv för deras skull. Att nu är det ju det där. Jag brukar ibland säga så här, för att ibland kunde jag försöka få igång en sån diskussion med en jude på det sättet att det finaste ni har gett åt oss kristna, så det är vägen Jesus som var jude. Så kan man sen se vart den diskussionen går efter det. Så jag tror ju att det är bland det finaste vi kan liksom, att få komma tillbaks och berätta om Jesus för dem därifrån han har kommit.